Ja, nu står vi framför vagnboden. Den här vagnboden byggdes i början av 1990-talet. Och då gick man runt i byarna och tiggde timmer för att ha råd att bygga det här huset. Och man sågade själva på de bysågar som finns. Och sen byggdes den till efter ett antal år. Och nu för 4 år sedan så byggde vi ytterligare till den bortre lägsta delen där som är en verkstadsdel. Där har vi alla redskap och sådana saker som går åt för skötseln av hembygdsgården idag. Så att det är 3:e etappen och nu tror jag väl att vi är nöjda. Invändigt här så förvarar vi ju vagnar och slädar och jordbruksredskap och lite annat som vi ska titta på nu. Här finns allt ifrån hackelsemaskiner, vedkapar, harvar, slädar, vedklyvar. En del av de här slädarna och vagnarna kommer ju från brukstiden ifrån herrgården. Här finns ju sparkstöttingar som är skänkta från folk i byarna. När det var som mest hästar på herrgården och på bruket där så var det ett 40-tal hästar i stallet. Och vi har en del seldon från den tiden här. I den här tillbyggnaden så gjordes några år efter att vagnboden hade byggts så skulle man i församlingen sälja prästgården. Och i prästgårdens garage stod denna likvagn. Och då fick föreningen frågan om de kunde ha intresse av den. Och det hade man. Den här är ju då även utrustad med medar så att det går att plocka bort hjulen och sätta på kälkar. Så att ja, den går att använda året om. I mitten här så står det en självbindare. Den drogs ju både av häst och sedermera utav traktor. Det satt en gubbe och skötte spakarna. Och så har vi då ett tröskverk som har varit verksamt här i byarna runt. Kronebo, Fågelebo, Lilla Klobo. Ett tröskverk, det fanns det ju i stort sett inte mer än ett och så var det då ett samägt. Och så fick man boka sig. Nu ska vi gå upp på övervåningen där vi har mycket husgeråd. Och där finns också lite andra inventarier från när det var Götabanken i Fågelfors och när Kvarnemos affär fanns. Så det ska vi gå upp och titta på. Det här är ju då en dåtidens kontorsmöbel. Jag vet inte om man satt så skönt här. Det hade väl kanske varit bättre att stå och jobba. Men så här kunde det se ut. På ett sånt här kontor. Här till höger har vi Kvarnemos affär. Och det var ju lanthandelsmodell. Man beställde över disk. Och de i affären plockade fram. Man räknade för hand och så slog man in det i en kassaapparat. Här på den här övervåningen så finns ju alla tänkbara husgeråd. Allt ifrån kakburkar, köttkvarnar, hårtak, dammsugare. Allt tänkbart som kan kunna användas i ett hem. Det var ju inte alltid det fanns elektricitet i husen så att då hade man ju strykjärn och en liten säregen fin grej är ju strykjärnskaminen som står där på golvet. Då eldade man i den kaminen och höll strykjärnen varma. Även här har vi försökt att göra lite miljöer. Så här
finns ju föremål utställda på bordet ungefär som att man skulle komma och sätta sig. Gjutjärn var ju ett bra material att använda i köket. Värmen ifrån spisen varierade ju. Och det var ju hållbart. Symaskiner. Man lagade, man sydde ju sina kläder. Man jobbade ju från morgon till kväll. Alla i familjen drog sitt strå till stacken. Innan frysen kom så konserverade man ju mat i en konserveringsapparat. Kopparsaker har vi mängder. Värdet utav kopparsaker har ju varierat, men det var ju ett bruksföremål för. Man malde sitt eget kaffe. Det är ett hantverk det också. Det var många skidåkare i Fågelfors. Idrottsföreningen har ju varit aktiv på många sätt. Vasaloppsåkare hade vi många. Och vi hade även ett eget Fågelforslopp. Och då hade man tidtagarur och man hade dräkter. Och man hade många som hjälpte till ute som funktionärer ute i skogen när loppet gick. Och det kom så där mellan 400 och 500 startande när det var som störst och vi hade snö framförallt på vintrarna. Det har vi ju inte nu. Ja, det är väl det vi kan säga här i detta huset.